underbart när man hör aspenen fladdrar i vinden med sina blad. Ett riktigt sommarljud tycker jag. Lite fågelkvitter. Som ni ser, gräsmattan har ju fått sig en liten dos med jord. Och ni som har sett den förra videon vet ju det att jag sa det, att det var någonting annat jag ville ha sagt och berätta om. Och det är att jag har hittat en ytterligare grej att applicera på gräsmattan som kommer på sikt också vara till en stor fördel. Ni kanske undrar vad det kan vara för någonting. Och det är helt osannolikt. Alltså jag trodde inte mina öron och kunde inte heller, när jag väl läste om det så kände jag att är det möjligt? Alltså finns det sådana här produkter som vi, alltså privatpersoner, kan anskaffa oss? Det finns ju mycket produkter som företag och golfbanor kan liksom skaffa, men jag menar, har du inte kontakt med dem så är det jättesvårt. Och tanken nu var, alltså jag snackar ju mycket om det här med vitgrö och det är ju för att jag har problem med. Och jag vill ju så gärna komma till ett slut med det här, alltså få ett överhand och kan liksom se att om man köper det här så kommer det funka. Och visst, jag har kört med järnsulfat och har kört med den här groomern. Men det här är alltså överkurs. Och det handlar om är kisel. Och ni tänker så här, kisel, vad fan ska ni ha det på gräsmattan att göra? Men tänk på det här. Kisel finns redan i väletablerade gödselprogram. Det finns gödslar som innehåller kisel. Det finns faktiskt ett POA Buster, alltså som innehåller just kisel. Och hur ska man kunna få ut kisel i gräsmattan? Vad är kisel och vad gör det för nytta? Jo, kisel, det är någonting som en planta tar upp i sina blad och stam. Men i väldigt små doser. Och vad gör då kisel med plantan? Jo, det är det att bladen får ett mer upprätt växande. Och det är så svårt att förklara, men det är så intressant. Så tanken nu är att jag har skaffat kaliumsilikat. Och tro det eller ej, men stenskydd exempelvis innehåller 30% kaliumsilikat. Så att häller ut detta på gräsmattan då kommer den ju dö. Stenskydd, jag tror inte heller det. Okej. Ja. Det har vi i samband med, jag har valt Solabiol. Och det är ju egentligen enbart för att du har både humussyra och fulvosyra detta och en väldigt liten del kväve. Alltså NPK, alltså det är 1,3 i kväve, det är 0,3 i fosfor och 1% i kalium. Och så har jag då sparat en sån här spray. Finns att köpa andra sprayer i butik som man kan applicera, och sen har du ju en flaska att kunna leka med själv. Och vad ska vi göra med de här grejerna då? Vad är det som är så bra med detta nu då? Det är ju det att vi vill få den här produkten in i plantan för att få en upprätt växande. Och i det här fallet så är det ju våran vitgröe som vars fröställningar läggs ner, vill vi att de ska resa på sig så vi kan klippa dem. Och det bästa med det här är att du behöver egentligen inte ha en cylinderklippare för att kunna ta bort fröställningarna sen, utan det här ska räcka med att köra med vanlig gräsklippare, kanske lite lägre inställd, och att man då inte skulle behöva köra med groomer så hårt. Dosering är jätteliten, alltså jag räknar fram, vad blir det? 1 centiliter per 500 kvadrat, och det är inte mycket.
Men däremot så kan du applicera det 2 gånger i veckan istället då, så att man får en kontinuerlig utspridning. Och det är ju det att den här produkten ska gå upp i bladen tillsammans med den här. Alltså, den här kommer i samband med den här transportera upp den här produkten upp i växten, så att växten får en mer upprätt växande, eller gräset. Sedan kommer den här att avdunsta i gräsets blad, men den här lilla dosen stannar kvar och stärker alltså lövet eller gräset. Andra fördelar är att gräset blir mer motståndskraftig mot stress, alltså mot torka. Det kan hålla vattnet bättre i bladet och det blir mer slitstarkt. Så säger det, eller så kan man läsa sig till, men tanken är ju det att man vet ju inte för någon har provat. Och som jag har någon slags experimentmatta här, så ja, varför inte? Det är ju bara att köra på. Så 1 centiliter per 500 kvadrat. Och då tänker man så här, hur vet man det då? Hur får man ut det på något bra sätt? Har du någonsin provat att köra ut någon sån applikation, så vet man det är ungefär så mycket. Och vet du inte hur mycket som det tar, så kan man heller bara provköra med vatten först. Väldigt spännande. Jag säger inte att någon ska göra detta, utan det här gör jag för att jag vill egentligen bara se om det verkligen funkar. Det finns ju faktiskt produkter redan ute nu som har de här medlen i sig, så det är det som är mest spännande. Och jag fick gräva jäkligt djupt i internet för att kunna hitta de här grejerna. Det är inte så här vanligt så här, där finns, utan svårhittat. Och sen det här, är det sant? Ja, det är nog sant. En väldigt väletablerad företag säljer ju sådana här produkter redan för golfindustrin då. Så att humulsyra och fulvosyra i den, 1 centiliter av detta, och sen spraya ut allt detta på gräsmattan 500 kvadrat. Just det. Det är ju bra om det inte ska regna när du lägger ut detta, utan det här ska ju absorberas av gräset, alltså inte gå för långt ner, utan man vill ju ha det koncentrerat så att det suger i tag i detta. Så att inget regn, och helst inte något regn inom eller efter de 24 timmar efteråt. Mycket spännande, och det ska bli jätteintressant att se om det har en effekt. Alltså, det kanske dör. Ja, det är bra, då får vi göra en ny gräsmatta då. Jag tror inte min fru blir så jätteglad då, men ja, vi måste testa. Så det var det här som jag tänkte att berätta om, och jag kommer bli mycket intressant att se. Och passa bättre nu när vi ändå har lite uppväxt på grejerna. Nu har vi satt fröna under jord, så att nu borde ju vitgrönsfrön i närmaste vara borta. Och så tillsätter vi detta så att med sikt kommer fröställningen att resa sig upp, och då klipper vi av dem. Och på sikt så kommer ju de här att dö bort. Jag provar. Jag berättar. Prova inte ni först vi ser hur det ser ut. Det kanske blir rent katastrof. Jag tackar dig för att kolla på den här videon. Lite kort, ingen gräsklippning. Väldigt ovanligt. Vi får ju vänta lite grann på att gräset kommer upp ur jorden. Och det var alltid lite spännande med såna grejer. Men som sagt, jag vill tacka dig för att du har varit med och tittat. Ja, vi får se hur det ser ut efter en applicering eller 2. Och det är bara att köra på. Ha en jättebra dag, och jag ser dig nästa gång. Ha det så bra. Hej!